Åsland då. Bana B. Välkomna tillbaka ska ni ha till svenska mästerskapen i skyttesportpistol. Och det vi ska följa nu, det är finalen i fripistol. Här har vi 8 herrar till final på bana A, Per-Anders Lander från Värmland. Bana B, Joakim Norberg, Atlas Copco. Bana C, Staffan Djurskär. Bana D, Per-Henrik Helgesson, Uppsala sportskytteklubb. Bana F, Morgan Johansson från Stockholmspolisen. Bana G, Magnus Palmgren från Värmlands regemente. Bana H, Ragnar Skanåker, honom har vi sett förut. Och på bana I, Bernt Alpenhoff från Malmö pistolklubb. Om ni såg morgonens sändningar så känner ni igen formatet. Här kommer de 8 herrarna att först skjuta 5 skott. Få resultaten upplästa. 5 skott igen. Efter det börjar elimineringsmomentet. Där de skjuter 1+1 skott. Och den med lägst resultat hoppar ut. Eller sätter sig ner. I det här startfältet så har vi ju flera namnkunniga skyttar. Ragnar Skanåker är ju välkänd och behöver knappast någon presentation. Joakim Norberg, också han, medaljör från OS. Glädjande att se Bernt Alpenhoff från Malmö pistolklubb, som har utvecklats starkt de senaste åren. Likaså Magnus Palmgren. Han har nog varit med här några gånger, men han är, så vitt jag känner till, yngst i gänget. Och det var inte länge sedan vi fick kommentera honom som junior. Per-Anders Lander öppnar starkt med en innertia. Till skillnad från luftpistolen i morse så skjuter man fripistol på 50 meters avstånd med en 22, alltså en krutladdning. Och pistolen är, som man hör från namnet, fri. Den enda begränsningen i designen är att man ska kunna lyfta den med en hand och handleden ska vara fri. Norra Åsum och Vändesbanan är annars hemmabana för Kristianstads skyttesällskap. Så ni som befinner er i närheten kan kontakta dem och prova på. Här finns alla sportskyttets grenar. Både gevär och pistol. Och här ser man ju verkligen hur avståndet ökar svårigheten. Här finns samlingar och här finns de som är lite mer spridda. Per-Anders Lander på bana A är också rankad 1 i Sverige inför tävlingen. Och som ni ser så leder han just nu efter 4 skott. Magnus Palmgren på bana G är rankad 5 i landet inför tävlingarna här. Medan Bernt Alpenhoff på bana I ligger på 14:e plats i rankinglistan. Där har vi 5 skott för Per-Henrik Helgesson på bana D, 43,2 poäng. Per-Anders Lander 48,5, som är ett bra utgångsläge.
Magnus Palmgren, bana G, 45,1 poäng också. Det är ett bra utgångsläge. Morgan Johansson likadant, 45,7, snäppet bättre. Ragnar Skanåker avslutar serien med 10,5, en inner 10. Och 47,8 poäng. Han ligger två inför den andra omgången. Joakim Norberg avslutade sin serie 9,7 och landar på 43 poäng. Staffan Djurskär verkar ha problem på sin bana. Så här sköt han inte i grundomgången. Då hade han inte stått här i final idag. Ragnar Skanåker ligger bara 0,7 poäng efter Per Anders Lander i ledningen. Och det är 0,7 poäng som lätt tas in på fem skott. Ner till Morgan Johansson är det sen 2,1 poäng. Lite bättre ledning. Ja, Per-Anders Lander verkar känna av pressen. Skyttarna får ju resultaten upplästa för sig och kan följa utvecklingen hela tiden. Och det ökar ju tävlingspressen naturligtvis. Här skjuter de i egen takt under 250 sekunder. Det är 2 minuter och 10 sekunder. Förlåt mig, nu hade jag helt fel här. 4 minuter var det. Ja, jag blandade ihop det med de gamla reglerna säkert. Men de har inte kommando för varje skott och därför ser ni att de faller lite olika. Per-Henrik Helgesson, en 10,8. Så snyggt. Och Per-Henrik Helgesson har fått en riktigt vacker samling i och runt 10. Men där var den slut tyvärr. Det kan vara svårt att mentalt hantera att skjuta så bra. Joakim Norberg, inner 10. Just nu så har vi Ragnar Skanåker i ledningen. Joakim Norberg hämtar upp. Och Ragnar Skanåker i ledningen och slutar sin serie med 10,5, en inner 10 därmed. Där kommer strax ändra på sig när vi får det femte och sista skottet för några av skyttarna. Där tog Per-Anders Lander tillbaks ledningen och har just nu en ledning på 1,2 poäng. Och där är de färdiga. Då har de skjutit 5 plus 5 skott. Det
ledningen som Per-Anders Lander har, den är fullt möjlig att knapa in. Ragnar Skanåker på andra plats. Han leder framför Henrik Helgesson på tredje plats med 3,6 poäng. Nedanför det så är det lite jämnare. Det är inte ens en poäng mellan plats 4, 5 och 6. Bernt Alpenhoff 0,8 poäng efter. Morgan Johansson i sin tur 0,7 poäng efter. Joakim Norberg 0,8 poäng efter. Och Magnus Palmgren 0,2 poäng efter. Och nu gör vi det första utav de två elimineringsskotten. Staffan Djurskär ligger efter här med 4,5 poäng. Och det kan vara svårt att hämta in. Och nu har de alltså 50 sekunder på sig att göra ett skott. Och det är en fördel att få iväg skottet fort. Här har vi Per Henrik Helgesson en 10, Bernt Alpenhoff en 10, Per Anders Lander samma sak. Och Staffan Djurskär ligger fortfarande 4,2 poäng efter. Magnus Palmgren ska göra ett stort misstag om det ska gå att gå om. Ser vi här att Anders Lander har utökat sin ledning och just nu inför nästa elimineringsskott så har vi Staffan Djurskär som ligger 4,2 poäng efter. För nästa tävlingsskott, ladda! Stopp! Nästa 50 sekunder börjar. Till skillnad från luftpistolen så går ju fripistolen utomhus och skyttarna påverkas dessutom av vinden. Och just nu har vi en svag sidvind från höger. Japp. Och där är det färdigt. Staffan Djurskär kommer att få sätta sig ner på 8:e plats och 101,8 poäng. I den här omgången så ser vi bara Joakim Norberg skjuta en 10. Sju skyttar kvar. Stopp. Och nu ligger det väldigt tätt. Bernt Alpenhoff på samma poäng som Per-Henrik Helgesson. Och därefter är det bara tiondelar mellan dem. Joakim Norberg en 10 till. Och efter det första skottet har Magnus Palmgren halkat ner på elimineringsplatsen. Där är ett skott kvar. Stopp! Här kan vi konstatera efter första elimineringsskottet i denna runda att Per-Anders Lander har en ledning på 5,9 poäng och i botten har vi Magnus Palmgren som ligger strax under 1
Nästa tävlingsskott. Ladda. Stopp. Nu står det alltså mellan Magnus Palmgren 9,1 och Morgan Johansson 9,0. Den matchen har han förlorat. Nej! Nej! Här hände någonting spännande. Joakim Norberg har skjutit en sjua och hamnar på 125 poäng. Lika med Magnus Palmgren. Vi kommer att få en tiebreak där de här två skyttarna skjuter skott för skott mot varandra för att skiljas åt. Så de skjuter för plats nummer 6. Ja, efter detta elimineringsskottet kan vi konstatera att vi har en shoot-off mellan skytten på bana B, Joakim Norberg, och skytten på bana G, Magnus Palmgren. Vill dessa två skyttar göra sig redo för shoot-off-skott? Ladda! Hon är där. Varenda tiondel som räknas. Joakim Norberg 9,3 och Magnus Palmgren 8,9. Stopp. Så där får vi tacka Magnus Palmgren. Han får sätta sig ner på sjunde plats. 9,3 mot Magnus Palmgrens 8,9. Sen får vi tacka Magnus för detta. Nästa tävlingsskott. Lada. Ja, Joakim Norberg kan inte koppla av än. Han ligger 0,2 poäng efter Bernt Alpenhoff. Möjligen kan han klara sig kvar en omgång till. Och skotten faller snabbt här ute. Det är nior och en snygg in i tiet av Ragnar Skanåker. 10,7. Han vet att han vill vara kvar. Joakim Norberg ligger kvar på elimineringsplats. 0,6 poäng efter Bernt Alpenhoff. Se att den som ligger på elimineringsplats just nu är Joakim Norberg, 0,6 poäng bakom Bernt Alpenhoff. För nästa tävlingsskott, ladda! Start! Det är en andlös spänning där ute. Skotten dröjer lite längre. De spänner sig. Ragnar Skanåker följer upp med en 8. Och resultaten överlag har sjunkit som ni ser. Joakim Norberg sköter sitt sista skott och slutar på sjätte plats på 141,7 poäng. Vinden har tilltagit. Stopp! Kan vi konstatera att den som tog sjätteplatsen blir Joakim Norberg. Och i täten så har man knappat in lite grann på Per-Anders Lander. För nästa tävlingsskott, ladda!
Ja, som jag sa innan, sidvinden påverkar skyttarna väldigt mycket på det här avståndet. Och vindflaggorna ömsom hänger rakt ner, ömsom står rakt ut till vänster från utav sidvinden. Och där gäller det att parera, att lyckas skjuta innan vinden tar tag i ens hand. Ja, som det ser ut nu så ligger Bernt Alpenhoff på femte plats. Han ligger 2,8 poäng efter Ragnar Skanåker. Men det har vi ju sett innan att överraskningar händer. För Anders Lander har en stadig ledning med 5 poäng före Per Henrik Helgesson. Inför detta elimineringsskott så har vi två skåningar som slås om det. Och det är Bernt Alpenhoff som ligger 2,8 poäng efter Ragnar Skanåker. För nästa tävlingsskott, ladda! Start! Ja, det skulle ju vara roligt att få se en skåning kvar på pallen. Får vara lite patriotisk också. Både Ragnar Skanåker och Bernt Alpenhoff skjuter ju för skånska klubbar. Morgan Johansson skjuter en riktigt vacker innertia. Samma sak, Ragnar Skanåker. Per Anders Lander en tia. Och det räcker inte riktigt till. Bernt Alpenhoff får sätta sig ner. Var nöjd med en femte plats i dagens svenska mästerskap på 160,3 poäng. 3,7 poäng efter Ragnar Skanåker. Som just nu ligger på fjärde plats. En halv poäng efter Per-Henrik Helgesson. Stopp. Och han ligger 0,1 poäng efter Morgan Johansson. Där är det tätt och kan hända vad som helst. Så skiljer det enbart 0,6 poäng just nu. Nej, förlåt mig. Jo, 0,6 poäng. För nästa tävlingsskott. Ladda! Stopp! Nu börjar det bli riktigt spännande. Tvåan, trean och fyran kan lätt byta plats med varann. Och några tiondelar. Medan Per Anders Lander har en ledning på över 5 poäng. Den knapas in nu. 4,9 leder han med just nu. Vi väntar på Ragnars skott. Han lyfter den andra gång. 9 sekunder kvar. Äntligen. Och avståndet till Morgan Johansson på fjärde plats ökas till 1,6 poäng. Har vi Ragnar Skanåker på fjärde plats, 1,6 poäng efter Morgan Johansson. För nästa tävlingsskott, ladda! Ragnar är den utav de här fyra som har tränat sina nerver mest inför sådana här moment. För honom är det här fortfarande en ganska liten tävling. Men jag tror nog att han känner av tävlingspressen idag. En fin innertia igen utav Morgan Johansson. Per-Henrik Helgesson en tia. Och Ragnar Skanåker avslutar dagens tävling på 180,1 poäng och en fin fjärde plats. Och detta till Ragnar som bara för några dagar sedan fyllde 84 år. Stopp! På fjärde plats, Ragnar Skanåker.
Varningsskott. Ladda. Ja, det är Per Henrik Helgesson och Morgan Johansson slåss nu om silver och brons. Medan Per Anders Lander har en ledning på 4,4 poäng. Det går, men det är svårt att ta in det där. Morgan Johansson skjuter stadigt 10 år. Medan de andra två tydligt känner av den här pressen. Eller kan det vara vinden? En 10 och 2 åttor. Det ändrar bilden lite. Per Anders Landers ledning har krympt till 2,5 poäng. Bronsplats har vi Per Henrik Helgesson. Han är 1,5 poäng efter Morgan Johansson. Morgan verkar ha getts ut på en jakt efter Per Anders Lander. För nästa tävlingsskott. Ladda. Med lite tur här så kan Morgan Johansson ta in och byta plats med Per Anders Lander. Nu börjar publiken klappa för att höja pressen på ryttarna, höja pulsen. Helgesson skjuter en 8 igen. Och Morgan Johansson en 7. Per Anders Lander klarar sig kvar i ledningen och har nu en ledning på 4,5 poäng igen. Per Henrik Helgesson kommer att sätta sig ner med 201,8 poäng och en bronsplakett. Stopp! Då har vi dagens första medaljör som blir av Per Henrik Helgesson med Uppsala Sportskytteklubb som tar bronset. Per Henrik Helgesson sätter sig ner och får stora applåder här ute. För nästa tävlingsskott. Ladda! Och så gäller det guldet. Per Anders Lander mot Morgan Johansson. Stopp! Och Per Anders Lander har en ledning på 4,5 poäng. Morgan har skjutit starkt tidigare. Om man håller mot pressen så kan det gå. 10,2. Vad svarar Pellan? Ja, 9,5. Han tar in lite grann. För Anders Landers ledning är nere i 3,8. Men det är fortfarande många poäng att ta in. Vi väntar på att andra och sista elimineringsskottet ska falla. Dagens sista skott här, troligen, förhoppningsvis. Där Morgan Johansson har 3,8 poäng upp till Per Anders Lander. För nästa tävlingsskott, ladda! Skyttarna laddar. Och vinden stadigt från höger. Publiken klappar. Pulsen höjs. Här är inga skott än. Där kom det första skottet. Det är Morgan Johansson som avslutar med 9,6. Exakt som Per Anders Lander. Som behåller sin ledning. Morgan Johansson avslutar på 222,2 poäng och en silver, ett silver idag. Och svensk mästare i fripistol heter Per Anders Lander, kommer från Kungliga Värmlands regementes skyttesförening i Karlstad. Det avslutar dagens ganska långa fripistoltävling.
Skyttarna här började 7:45 i morse och har hållit på hela vägen till nu. Ni som har möjlighet är välkomna ut att se på morgondagens tävlingar. Och då har vi i Liviushallen herrarnas luftpistol. Och lite senare på dagen så har vi också fripistol för juniorer och för veteraner ute på Vändeshallen som vi är i just nu. Nästa sändning som vi kommer att sända härifrån kommer att bli på fredag. Och då följer vi den spännande finalen i damernas sportpistol. Den kommer att gå klockan 17:00 på fredag. Och då kommer vi att vara på Kristianstadbanan. Och det var allt för oss här idag. Tack för visat intresse. Och vi ses på fredag.